Jag är född och uppväxt i Lund. Så när det var dags för exjobb så letade jag liksom det ultimata vardagsproblemet att lösa. Och då var det min mamma som kläckte idén, så tänkte jag, men jag kan inte ta mammas idé. Men sen så låg den ändå där och snurrade, så bara, jo, det är ju så jäkla bra. Jag måste testa. Här, på ett industriområde nära Frihamnen i Malmö, sitter ett av Sveriges hetaste startups just nu. Det handlar om Pohoy, som gör en kombinerad cykelsits och sittvagn. En lösning som innebär att man inte behöver ta bilen för att få med sig barnvagnen. Lykke von Schantz gick ut industridesignskolan i Lund 2008 och jobbade efter det bland annat som designer på IKEA i Älmhult och på designbyrån Marcel Wanders i Amsterdam. 2015 lät hon idén om Pohoy bli verklighet. Det var ju en väldigt bra resa. Dels så sökte jag upp Mink i Malmö som är ett inkubatorprogram där man kan få liksom coaching och businessvägledning och sådär. Och som designer har det varit mycket fokus på produkten, men helt plötsligt var jag liksom tvungen att elevera och utreda hur ser liksom finanserna ut, när kan det bli vinst och hur producerar man, vad kostar det och sådär. Så liksom hela räknesnurran och hela helt enkelt affärsidén kring det. Så där liksom tog det liksom fart på riktigt. Och då drev jag det rätt mycket med, jag jobbade som konsult bredvid och så alla liksom pengar öste jag in i det här svarta hålet som det ändå är att starta något eget. Och efter ett tag så kände jag att nu måste jag förstärka med externt kapital för att liksom kunna lyfta och få det till verklighet. Så då började en resa i sig att bara hitta affärsänglar eller investerare som kunde vara med på resan. Vad har varit den allra största utmaningen under vägen? Idag har ni ju en produkt ute på marknaden, ja, och har kommit en bra bit på väg. Men vad har varit den största utmaningen? Man blir någonstans uppfostrad, det här med skolan, man går ettan till nian, allt ska vara linjärt. Alltså allt från liksom hela ens utbildning till hur projekt vanligtvis ser ut som en designer, att liksom först olika faser. Men helt plötsligt när du ska liksom starta och driva allt själv så inser du, ja men okej, jag måste hitta fabrik och produktion innan produkten är färdig. Att det där linjärt, du kan inte jobba linjärt, du måste liksom hela tiden jobba i olika lager och helt plötsligt tror du liksom att något är safe och sen så trillar du ner igen och så måste du liksom ombevisa. Så att hela tiden jobba, att det är liksom upp och ner, det har varit störst utmaning. Flera namnkunniga investerare har satsat pengar i Pohoy. Bland andra investmentbolaget Baby Invest i Malmö, Rustas medgrundare Anders Forsgren och förre Electrolux-vdn Hans Stråberg. Under året har bolaget också fått en ny vd i Sara Sterner, tidigare tillväxtchef på Malmöbolaget Orbital Systems. Jag började jobba heltid i februari i år och det var ju lite för att vi lämnade R&D-fasen och gick in i liksom den kommersiella fasen. Så att nu är det ju sälj och marknad som gäller och det gäller egentligen att bara få ut produkten till alla de ställen och de länder där det finns en efterfrågan. Coronapandemin har satt käppar i hjulet för den expansionsfas som Pohoy är inne i. Transporter har blivit mångdubbelt dyrare och det har inte gått att resa för att besöka potentiella kunder och distributörer. Å andra sidan kan en annan effekt av pandemin komma att få desto mer positiva följder för bolaget. Det är naturligtvis hela den gröna trenden som kommer nu att flera städer ställer om till cykling. Man vill inte ha tillbaka den sjuka trafiken som man haft inne i sina stora städer. Och det gör också att man subventionerar. Cykelindustrin går ju spikrakt uppåt. Och elcykelindustrin, liksom hand i hand med den såklart. Men också att man både i London och Paris bygger cykelbanor. Man vill liksom inte, för man vill inte ha tillbaka samma scenario som man hade innan. Så det här är ju, den jättetrenden är ju bara... Tack så mycket. I somras stod det klart att Pohoy som ett av fyra bolag får utmärkelsen Startup of the Year av Amazon i Europa. Utöver publicitet och prispengarna på 100 000 kronor innebär det också att Pohoy under ett års tid ges fri tillgång till Amazon Launchpad, en samlingsplats för unika produkter från startups. Men det här är ju viktigt för vi är ett litet bolag och det är ett varumärke som liksom ska sätta sig. Och då är ju det här riktigt bra. Men framförallt, vad som har varit bra också, det är ju att Amazon på sikt såklart skulle kunna vara en jättebra säljkanal. Idag skulle jag säga i många av de europeiska länderna, särskilt i Tyskland som är vår största marknad, så använder man Amazon som en... Man tittar efter referenser.
Det är, och recensioner, det är det man gör. Och sen kanske man går någon annanstans och handlar. Men därför är ju närvaron på Amazon viktig. I Sverige kommer den vara viktig kanske om 5 år. För de är inte här än. Det har gått 6 år sedan Lykke von Schantz startade på Hoj. Och det har varit år av både med- och motgång. Här är hennes bästa tips till andra som också har en affärsidé att förverkliga. Dels att det inte är linjärt. Alltså du får vara beredd på att det där som man hade planerat helt plötsligt får liksom ta 2 steg tillbaka och så går det lite upp och sen går det lite ner. Det skulle jag nog säga är det främsta. Och sen också, du får ju vara beredd på att ut och resa, ta med dig din produkt, vara ut och liksom missionera och träffa produktion och se till liksom att du har folk med dig. Alltså, och med det sagt att du liksom utnyttjar ditt nätverk, och har du inte ett nätverk så får du se till att skaffa det. Och att inte glömma att ge dig själv cred och klappa axeln, för att du gör ju ett bra jobb och du sliter, och det är klart liksom, det kommer hela tiden komma saker som fallerar och inte blir som du trodde, men liksom fortsätt och ge dig själv beröm, det skulle jag nog säga.